Varmt välkommen säger jag till Bengt Lundgren, vd för Concha NetSafe. Tack så mycket. Du har ett gediget CV, Bengt, och du har varit med inom IT, tech och consulting en lång tid. Vad är det som är så spännande med konsultbranschen? Jag tror att det mest spännande med konsultbranschen är människorna som man får träffa. Och framförallt den kompetens de har. Och verkar man dessutom i IT och tech, då händer det ju hela tiden otroligt mycket. Och du har jobbat länge som sagt inom branschen. Du har varit på både mindre och riktigt stora konsultföretag. Vad ställer det för krav på ledarskapet i den ena eller andra miljön? Ja, det är lite olika. När man jobbar i stora bolaget, då verkar man ju väldigt mycket genom andra. Och det innebär att det som är utmaningen där, det är att få riktningen på dit vi ska gå på allihopa. I det lilla bolaget, där har man inte resurserna istället. Så där är det många hattar på varje dag, 3-4 stycken olika. Men lättare med riktningen. Partnerskap mellan konsultbolag, är det någonting du tror kommer öka omfattning också? Ja, återigen, jag säger, vi själva vi är ju experter i det vi gör. Och det innebär att det finns en bra efterfrågesituation. Och vi gör ofta så att när vi hamnar på delar som vi själva inte behärskar, då är det självklart att vi hittar partners att jobba tillsammans med. Och inte utveckla det själv och bli dåliga på den saken. För du blir inte bättre än din sämsta gren. Du är här också i egenskap av att ni på Concha NetSafe har placerat er mycket högt i konsultkollen. En sammanställning av hundratals konsultbolag som Zenode gör varje år där vi tittar på resultat och utveckling. Och ni har kommit extremt högt där. Grattis! Hur känns det här? Ja, men det känns fantastiskt kul alltså. Vi har ju haft en grymt bra tillväxt de sista åren. Så att, vi är hedrade av att vara högt på den listan. Hur har ni lyckats och vad har du gjort egentligen? Jag kom ju till det här bolaget 2015 och hade då ett tydligt mål att jag ska ta det här från 30-40 miljoner omsättning till 500 miljoner omsättning på dryga 5 år. Och då är det otroligt viktigt att man bygger ett bra ledningsteam och att man också ser till att fokusera. Och det gör vi. Vi jobbar bara med Cisco. Vi har de absolut bästa och högst certifierade Cisco-konsulterna i Norden. Mest certifieringar per konsult. Och det gör att vi har fått en stor efterfrågesituation mot just våran kundgrupp som är stora bolag. Så det är själva receptet. I din tidigare del av din karriär, Bengt, så har du bland annat varit vd för Cygate. Och du tillträdde ett ögonblick när bolaget hade lönsamhetsproblem, men du lyckades vända det till mycket stark lönsamhet. Vill du berätta, vad låg bakom framgången? Jag kom ju till Cygate i en ganska besvärlig tid där vi gick med stora förluster. Men jag tror att man måste fokusera på att behålla och ta nya kunder. Det är nästan viktigast av allt. Och även där ledde vi med kompetens på konsultsidan. Men sen måste man också ha en grymt strikt kostnadskontroll för att ta sig ur den här röda siffrorna till svarta siffror. Men tappa aldrig fokuset på kunderna, nya kunder, och de leder man in med sina bästa konsulter. Bra tips där. Jag tänker på Cygate-tiden igen. Det var också en tid av flera förvärv. Och skulle du vilja ge ett tips för konsultföretag som förvärvar andra? Vad är viktigt att tänka på vid integration? Ja, nummer 1 är ju så att när man ska köpa de här så är det transparens. Man måste berätta om de ska byta skylt, alltså att det ska bli ett nytt bolagsnamn. Vad kommer att hända i det skedet? Sen tycker jag gärna att en affär får gärna ta lite tid. Så man lär känna varann och vet att tycke kommer att uppstå även efter att man har betalat och köpt det här bolaget. Det är jätteviktigt. Och även om man integrerar det bästa bolaget då, vilka KPI:er bör man ha strikt fokus på och alltid följa upp sen då? Det gäller ju att ha koll på siffrorna. Ja, jag gillar siffror och det är otroligt viktigt att följa upp KPI:er. Och det är klart att olika saker som debiteringsgrad och sådana saker är viktigt. Men också timarvoden, följa det här, utveckling över år.
Och inte minst om du ska behålla dina konsulter över tiden, att se till att varje år göra en medarbetarundersökning som du tar del av, delar med dina grupper och så vidare, va? Och gör en förbättring inför nästa år. För efterfrågan på personal tror inte jag kommer att minska, inte på de bästa i varje fall, utan det kommer att fortsätta att vara högt, va? Och då måste man vara en bra arbetsgivare. Och där kommer man ju in på personalomsättning. Personalomsättningen i konsultbranschen inom IT i Sverige är hög idag. 15-20% är nog ingen överdrift. Har du någon kommentar till siffran? Ja, och jag tror att det har mycket att göra med att man har en stor bredd. Jag ska inte säga exakt vad vi har för personalomsättning, va? Men den är väldigt låg hos oss. För om du fokuserar, då kan du också se till att attrahera människor. De som jobbar hos oss, de är de som är bäst på Cisco. Och de vill jobba i ett bolag med andra som är riktigt, riktigt duktiga. Så jag tror att smalna av och håll expert. Ja. Perfekt. Stort tack Bengt för många goda råd och inspiration för konsultledare. Tack så du ha för att du kom hit. Tack själv.